Hej sexy tillbaka då. Får man säga så? Men du är tjej, det är skillnad. De, alltså du, kolla, du skrev det nu, skrev du det en gång bara. De där håll på. Nej, alltså det, de där skrev hela tiden. Alltså det är det jag... Fine att de tycker, liksom... Det där lät högt alltså. Fan. Jag vet inte fan om... Jag vet inte fan om dörren gick upp där. Jag vet inte fan om dörren gick upp där borta. Det var en jävla smäll alltså. Hur fan hörde du smällen? Jäklar. Fan, det där måste ha låtit i dina öron, eller hur? Herregud, du bara sitter och RP'ar och så hör du värsta fucking smällen. Det var bara, vad heter det? Patrik! Tjena mannen, läget? Allt bra eller? Jag kör en sån här liten... hör bara en jävla massa skit. Ja. Vadå hör massa skit? Hörde du inte metallen och allting bara som... Allting bara skakar till, jag fuckar upp hans jävla lastbil. Lite bra eller? Jag har åkat upp. Jag håller på att lossa såna jävla däck. Och det är så här, en stor jävla metallpall som man viker ihop liksom med fucking lastbilsdäck. Det här måste vi sortera för hand och det är ett jävla horhus. Oljud, röster, sirener, metall, Albins jävla korta homosexuella, fitslick. Fan, det är mycket du hör nu alltså. Sushi. Vad är det mer du hör? Nej men som sagt, jag kör lite nattarbetsstream. Så har du några roliga frågor att ställa mig som person alltså, det är bara att köra. Fan om ni vill veta något kul eller... Jag sitter på så jävla roliga historier så det är fan inte sant om mitt liv alltså. Det är allt ifrån pinsamma sexgrejer till ja vad fan, alltså vad som helst. Det är bara köta på. Så ska jag försöka svara på dem så gott jag kan medan jag jobbar och välter pallar. Kul att jobba med DHL. Nej. Nej är du. Det här är fan det värsta jävla jobbet. RP-nullat mycket. Alltså förhållande. Jag har aldrig gjort det. Aldrig. Ja. Men det kommer ju hamna emellan där. Ja. Lyft alltså. Har de en bra tunga? Ja. Det här är fan 3 ton. Det vill man inte ha på fötterna. Nu kommer det smälla här. Håll för öronen. Ska jag mörka till honom lite? Alltså det kommer gå fort. Det här kommer... Du dör ju för fan. Fan, du kan ju inte ens rubba den. Ja. Vänta, ska jag bara putta in den här lite? Ja. Ja. Jäklar. Gick det bra med dina öron? Ja, fan. Gick det bra i öronen? Fy fan vad dammigt. Ja,
Ja, jävla pallen gick sönder. Nej, jag ska visa vad det var. Ja, de här är tunga. Det står på lappen här också, va? Ja. 500 bara, men... De där lapparna ljuger alltid. De där lapparna ljuger ju hela tiden. Har du penna på? Jajamän, jag har ett nytt lag i. Kan du få det här? Ja, fan vad schysst. Är det här i sen då? Ja, jag går av. Går av imorgon bitti. Jag också. Skönt. Ja, detsamma är det. Hej då. Bra OB, ja, alltså. Lönen är jävligt nice. Alltså, det ska jag inte ljuga om. Men alltså grejen är så här, jag vet många som jobbar natt, alltså vanliga med, alltså oavsett om det är inom vård. Nattjobb överhuvudtaget, de jobbar ju, ja, vi ska egentligen jobba i skift, så att vi ska jobba till, alltså normalt, lagligt sett, så jobbar du kanske 3 nätter, och så är du ledig 2 nätter, och så jobbar du igen 2 nätter, och är ledig, alltså sådär, jag jobbar ju 5 nätter, alltså 5 nätter i sträck varje vecka, och det är inte lagligt egentligen, det är... Ja, det helst jag varit natt. Ja, nej, jag eftersom att jag har... jag är ju, vad heter det... singelpappa, va? Så jag måste ju ha vårdnaden med barnen. Och då blir det så att jag måste byta till dagjobb. Men alltså, jag får ut... På en vanlig månad jobbar jag varje dag. Då får jag ut 32 efter. Så det är liksom... Det är ganska bra lön, alltså. Men det är inte värt det. Hade jag varit singel, bott själv och såna här grejer, alltså det här är perfekt jobb för er. Nu kommer... Det här är en bil. Eller det här är ett släp. Det är Eskilstuna. Den ser inte ut att vara så jättejobbig. Den är ganska enkel. Jag ska visa när Göteborg kommer. Det är en av de horigaste bilarna vi har här. Den är så jävla jobbig, den bilen. Jag måste fan ta en läpp. Det blir så här varannan vecka så jag mot ett slut. Bor i Göteborg. Ja, jag menar ju inte staden, alltså jag älskar Göteborg, det är fan... Jag hade kunnat bo där för att det är så nice. Men den bilen har så jävla mycket däck, alltså bildäck som inte är... De står bara på pall och de är typ 3 meter höga. Vingliga som fan. Eskilstuna, den har mycket så här... kylskåp och alltså mest vitvaror och såna här grejer. Varför undrar du ifall jag har RP-nullat mycket? Är det för att jag är dålig på det eller? Märks det att jag är dålig på RP-knull? Eller är det för att jag inte hittar eller märker signalerna? Jag har ju märkt flera signaler, alltså det... Ja, du är RP 0 och skull. Ja, men vad fan. Det är inte bara RP 0, det ska ju vara... Det ska ju finnas ett, vad ska man säga? Det ska ju inte vara så där som du beskrev igår när Carl gick fram till dig och bara... Alltså, förstår du? Jag vill att det ska vara... Ska det vara ett RP 0, då ska det fan vara ett RP 0. Då hade jag gjort så som jag hade gjort på riktigt, alltså. Och då hade det blivit en jävla massa
Nej, då när skulle jag tagit Albin där på sjukhus. Alltså ja. Men grejen är då ja. Jag kan föreställa mig RP0 att många som gör det, det är liksom det är bara den här typ slash me och sen är färdigt. Ska man ha inte fan har man sex där på riktigt heller alltså. Jag hade gjort det, det hade blivit så jävla mycket slick och sug alltså. Slick och sug hade det blivit. Alltså du, Nell har ju haft en jävla massa chanser också. Alltså vi har, alltså egentligen RP-mässigt har vi haft hur mycket som helst. Jag tänkte du vet den här gången när vi typ simmar i poolen. Och det värsta, fan de gör det själva heller. Det är det som är lite störigt, att folk alltid springer efter henne. Förutom när vi var själva där på sjukhuset uppe där vi psykologgrejen. Där tänkte jag. Alltså vi fan. Jag hade tänkt dra på sig värsta smörlåten. Typ, vad fan heter den där? Gud, det finns en låt som är så här typisk mjuk knull. Hade inte båda varit hjärnskadade? Ja, men... Albin börjar ju bli frisk nu. Men vad fan, hjärndött sex, det är väl typ som... Det är väl inte helt fel. Ja, vad fan, men din brorsa, jobbade han på lagret DHL eller var han chaufför liksom? Hjärndöd sex bil. Nej, men kolla. Jag ska lägga fram exakt hur jag hade tänkt göra det på sjukhuset där. Det var att liksom för... Jag testade och skriva slash me kyssenmäl på munnen. Och det är såklart, du körde ju på den också liksom. Då, och sen tänkte jag så här, vad fan... Ska jag gå in i F3 och liksom... Ta av han tröjan och sen skriva slash me, tar av mig sjukhuslinnet, sliter av Nell sjukhus, alltså inte sliter av utan verkligen så här mjukt, eftersom att vi är så pass skadade liksom. Och sen typ bara tryckt upp henne mot bordet, hånglat upp henne, passionerat, alltså det är sådana där grejer. Och det var så här, det var precis efter restart, så det var ingen så här, det hade inte blivit någon stressgrej av det hela. Det enda som var det jobbiga, det var att Robin stod ju med gun och väntade. Så att han... svartsjuke typen, men ändå liksom, han... jag tror det hade blivit någon reaktion där alltså. Det bara acceptera, han kommer dö RP0 oskuld. Kommer bli, han jobbade på lagret. Ja, då får vi se här då, när den bilen brukar komma. Ja, den kommer om en timme ungefär. Då ska ni få se hur den bilen ser ut, det är ett jävla mäckare. Fy fan. Det, alltså grejerna är så inkastat så det är inte sant. Ni märker ju nu i den här bilen hur jag liksom, jag kliver inte av trucken. Jag går bara in och liksom plockar min pall och så backar jag ut. Det är för att den är riktigt nice här. Så
Skulle jag välja GBG-lasten jobbigast? Ja. Den och typ, alltså vad ska jag säga, Helsingborg, den är också jobbig. Alltså de jobbigaste, det är fan, ja, det är Göteborg och Helsingborg. Malmö, där är det mycket, där har vi mycket paket oftast. Typ. Det är jättemycket paket. Jag ska släcka den här lampan, den verkar blända hela tiden. Sådär, ja. Bilarna som jag tycker är jobbigast, och ändå, jag tror vi lossar kanske, vad fan blir det, 15-17 lastbilar per natt. Och sen vi har, alltså det är ju bara på natten ankommande. Vi har ju avgående på dag och kväll också. Fråga det sjukaste jag någonsin har sett här på DHL. Alltså under tiden jag har lossat. Eller typ, alltså det är så mycket grejer, fan. Som sagt, det är, det har det varit till butiken. Ja, alltså det är varor till butiker, det är liksom folk som beställer från, alltså klädbutiker. Alltså det är allt möjligt här faktiskt. Det, men det sjuka är att det vissa, alltså folk jag har sett när jag har stått på paketbanan. När jag har stått på paketbanan och sorterat, då har det kommit så här kartonger med bastustenar. Och de väger fan typ 30 kilo. Det kommer de här skivorna till såna här gym, så här stångar. Kan det komma? Alltså de väger ju, som det står, 25 kilo uppåt. Eller upp till 25 kilo blir det. Men det, alltså det som kommer nu på natten, det ska ju ut dagen efter. Det är tomt när vi kommer tillbaka hit. Allt det här som vi lossar i natt, det åker ut dagen efter. Gör det. Det sjukaste jag har varit med om, det var när jag var hemma en natt. Och så får jag ett sms med, eller jag får en Snapchat. Från mina kollegor, då är det ett paket som har gått sönder. Och då är det en snubbe som har beställt, jag skojar inte, alltså såna här tjocka jävla dildosar. 3 stycken sådana i ett jävla paket, och så gick det sönder, så alla de där var ju typ satt och skrattade och ärfan, alltså. Det var en snubbe som hade beställt det. Det var lite annorlunda var det. Och sen, inte det sjukaste, men jag har ju så här, vad ska man säga, jag har inte clownfobi, men jag gillar inte clowner, om man säger så. Jag skulle kunna... Paket? Ja. Jag skulle kunna springa bra många mil, alltså om jag hade en clown efter mig, om man säger så. Så en gång när jag åkte in och lossade, så lyfte jag bort en pall, och sen, jag ser inte vad som är bakom, så kom jag in där efteråt. Vad fan tror man ser? Jo, en sån jävla tivoli, en sån jävla karusellgrej typ, i någon jävla clown. Som var, vad fan var det, typ 2,50 hög. Alltså jag drog en sån jävla tvärnit med trucken, så jag ville inte åka in och hämta den. Det var så jävla skett på mig, alltså. Det var så jävla vidrigt. Och sen det roligaste jag har lossat, det är typ så när det kommer grejer som typ fyrhjulingar, och så, alltså grejer som inte står på pall, typ permobiler, fyrhjulingar, såna här elskotrar som du sitter på liksom, alltså såna där grejer. Det är fan vad kul, det är plats en permobil, då får man ju åka runt med den. Så det är fan kul, riktigt kul här. Har du somnat, Nell? Vad fan är det? Jag trodde du skulle hålla mig i sällskap. Du som aldrig sover. Ja, jag vet att hon är RP.
Frågan är hur högt jag måste skrika för att hon ska höra mig. Oj, det här kommer gå sönder. Jag är alldeles för trött för att logga in och lira just nu. Ja, du är. Ja. Ja. Jäklar, det här, den här är tung alltså. Det är typ 50 paket med tarkett. Tarkettgolv. På den här pallen alltså. Lyssna på den här dunsen. Nej, det var mjukt. Det var mjuk duns. Det där var ingen mjuk duns. Nej, det är bra det här. Inga problem. Det är skitbra. Va? Ska jag lyfta mer eller? Ja, när det blir för tungt så puttar man pallarna så här. Då viker sig själva de här benen på pallen, eller vad ska jag säga, kuberna. Det blev lite tungt här. Jag trodde... Jag trodde jag skulle få lite mer såna här pinsamma frågor. Jättepinsamma. Jag har fan klarat mig. Har jag gjort. Men vad jobbar du med annars då, Patrik? Jobbar du någonting eller? Butiksbiträde. Fan, det låter också så här ganska chill jobb, eller? Och nu har de satt på hög musik här igen. Jag ska be min kollega sätta på lite rockklassiker. Sitter i kassan, plockar varor och så. Ja, fan vad nice. Var det Tim? Om man frågar vilken butik du jobbar i då? Alltså, eller butikskedja. Till. Kan du sätta på rockklassiker igen? Schysst. Va? Jag tar den. Ö och B. Ja, har du jobbat där länge eller? Vad jag vet om när det kommer till handel och sånt där alltså, så är det 8 år. Jävlar, det är fan länge. Eller ja, i och för sig. Jag har jobbat här i 4 år. Jag har sagt att jag ska sluta i 3 år. Men jag vet inte. Det är typ nu när jag blev singel som jag verkligen måste byta jobb. Innan så, alltså mitt ex då, hon klagade inte så mycket på liksom lön och såna grejer.
Det var väl mest liksom arbetstiderna och allt den här skiten. Och grejen är alltså som när det kommer till RP och sånt där, så kan jag tänka mig att det är mycket enklare att liksom jobba typ så här, ja men 7-4, komma hem 8-5 eller vad fan det blir typ, eller om man varierar lite grann. Kommer hem, duscha, dra en snabb runk eller vad fan som helst, och så sätter man sig och gamar. Alltså nu när jag kommer hem på morgnarna så är jag så jävla... Jag hade ju en CP-rutin. Började aldrig skjuta. Men när började du då? Började du typ 9? Nej, de öppnade väl 9-10 typ. 8 vet jag, vissa typ. Kaka! Sov till 11 på dagen. 8. Jävlar, vad skönt. Men då slutar du vid 6 eller? Det är ett sånt där jobb jag skulle behöva. Men jag måste hitta ett jobb där jag liksom nästan tjänar någorlunda. Med, så man kan betala hyra och skit. Min hyra är så jävla dyr. Problem att gå upp 7 på morgonen. Vissa för exempel 06 på jobbet. Fan. Ja, jävlar. Nej, alltså rutinen jag har, eller hade typ. Det var att jag började klockan 22.20 på natten. Och slutade 07. Så att jag brukade göra så att. När jag slutade 7. Mitt ex hade ju hund. Så att jag gick ju hem. Så var jag liksom, vi gick ut med hunden på morgonen och så höll jag mig vaken till klockan 1 på dagen liksom. Så gick jag och la mig, så kunde hon gå ut med hunden där vid 5 när hon kom hem. Och så vaknade jag 8, typ käkade frukost liksom. Och sen drog jag till jobbet där vid 9-10. Jag är inte sån där, jag är ingen morgonmänniska heller alltså, jag hatar att börja tidigt men... Har man ett liksom ganska chill jobb typ. Som det här, hade jag jobbat nu. Så jag kommer upp. Ja, fan vad det. Kul att du tittar in i alla fall. Så jag har fortfarande fan inte träffat dig in game alltså, det måste fan bli av. Jag har gjort en ny karaktär nu. Han kommer bli en riktig jävla horgosse alltså. Ja, det gör vi, man. Ha det bra. Jag sov så gott. Får vi se när Nell kommer tillbaka. Hon har ju fan somnat. Nej, jag gjorde den i morse. Ska nulla skit med nya karaktär. Alltså, du ska se hur han ser ut. Jag har inte velat skicka bild till dig heller. Men jag har satsat lite med, du vet, man kan ju ta smink så att de får lite mörkare runt ögonen och sådär. Och så har jag gjort en sån här typisk ful jävla frisyr där uppe som alla har. Han kommer vara svensk, så här solbrun jävla magaluff. Låter svinful, nej. Han ser bra ut alltså. Han har bra klädstil och... Jag ska visa det, jag ska visa. Jag vill inte skicka bild och liksom... förstöra det hela, du kommer märka. Du kommer känna igen rösten. Jag tänkte att... Nej, ingen poliskaraktär. Han kommer vara... Jag vet inte faktiskt. Han kommer vara sådär som jag hade tänkt mig från början med
Rösten är inget fel på. Nej, men jag tänkte ha dialekt kanske. Så jag vet inte om jag ska ha typ någon alltså så här lite stockholmare eller typ göteborgare. Och då kommer det visa att jag måste värma upp min jävla göteborgsdialekt innan jag ens loggar på liksom. Så det streamar jag samtidigt som då kommer det bli svårt, då kommer folk höra hur jag växlar mellan. Hur jag växlar mellan dialekterna liksom. Men jag har som sagt, jag har ingenting planerat med honom än. Det är mer typ att jag kör på det som händer helt enkelt. Blir han kriminell så blir han kriminell. Blir han sjukvårdare så blir han sjukvårdare. Polis, samma sak där. Jag har redan varit polis. Och det är så pass nyligen jag har varit polis. Ja, fundera på en ny karaktär med. Alltså mannen, vill du köra en ny karaktär? Det är fan, go for it alltså. Gör en ny karaktär, spela lite och testa dig fram. Kolla vad du liksom träffar för folk och sådana saker, om det blir roligare liksom. Därför att, jag vet inte, jag har en annan karaktär, en afrikan. Han träffar mer folk än vad Albin gör. Därför att han är så pass rolig och han låter som en riktig jävla babbe. Alltså det är så jävla roligt. Och det är typ så folk vill, alltså de, jag vet inte, de skrattar ju som fan när de träffar honom. Men han är också lagd på is. Jag tog bort honom i morse faktiskt när jag gjorde den här. Sacka heter han. Han heter Sacke Abrahamsson. Han är så här riktig jävla... Han är snygg alltså, han är riktigt snygg. Brunhårig. Blå ögon. Och han kan RP-nulla utan helvete alltså. Jag ska bara veta. Jag ska bara veta hur många han har världsvan för fan. Bring it. Ja, nej, alltså jag vill göra en karaktär där jag kan leva ut mina mörkaste fantasier. Eller mörkaste och mörkaste, där jag kan liksom vara mig själv. Jag kan vara mig själv utan att folk vet att det är mig själv liksom. Eller ja, nu vet ju ni det, men inte alla andra typ. Som jobbar inom Bennys. Men där har jag ingen idé angående. Nej. Ja, han blir väl kriminell då. Ja, men vad tycker du? Känns det... Jag tänkte att jag skulle... När jag kör den här streamen imorgon. Att jag liksom... Fan vet jag, låter någon lycklig jävel... bestämma hur han ska se ut typ. Men nu gjorde jag igen igår. Eller i morse. Men han kommer ha... Jag tror han kommer ha... Göteborgsk dialekt. Kommer han ha. Eller så har jag min egen bara. Skiter i. Och så hur det blir. För det är... Ja, bra. Det är fredag för fan. Ja. Vadå? Inte så jävla mycket. Inte? Nej, det är väl... Ja, fan, det är aldrig mycket på din port. Nej, vadå? Vad är det typ? Kolla de här portarna, de har ju fan större lastbilar ju. Ja, de är större bilar med. Ja, men du har väl ändå kanske 5-6 pallar? Eller? Det är väl mycket packar?
Det är igår förr igår, det var tungt ändå. Ja. Men vinglade inte bilen när du körde där då? Nej. Gick jävligt bra, det var så fint. Ja. Nej, det är väl... Jag har ju bra mycket där, jag har ingen som körde innan. Nej, nej. Ja, det blir så där. Och när man kommer till Fransan, det är paket med en jävla stor bil. Ja, ja, det är tungt, säger jag. Jaha. Ja, jävla bra att jag har stor bil. Ja. Många funderar, de kommer stor bil så lite kommer en paket. Ja. Ja, men det finns ingen paketbil som åker där heller. Nej, inte. Om inte Niklas tar någon extra. Jag snackar med en gubbe här, han är Bjarne heter han, så jävla skön alltså. Han är, vad fan är han, typ 70 någonting alltså. Knegar på fortfarande. Han är så jävla gullig, han kommer alltid fram så här. Alltså, där vi ställer alla pallar, vi kallar det för torget. Så kommer han ut hit. Alltså det kan vara typ 50-60 pallar mitt på torget. Och så kommer han och frågar så här, har du sett den här pallen? Eller nej, han bara, har du sett en pall? Bara, alltså, ja, vi har sett en pall, det är typ 50-60 stycken där ute liksom. Han bara, Den ska till det här stället liksom. Jag bara, ja men vad fan, den ligger väl någonstans i smeten. Du får ju vänta liksom. Han är så jävla gullig. Jag hjälper honom. Så fort han behöver hjälp så hjälper jag honom. Jag hjälper honom alltid alltså. Han är så jävla trevlig. Man ska ta hand om de äldre. Det är de som har varit med och byggt upp vårt land här. Som jag är så tacksam över att få bo i. Och jobba i. Och är penulla i. Nej. Nu ska vi inte överdriva här. Men... Var fan var vi? Var var vi? Göteborgs dialekt? Ja. Det kör jag på. För grejen är, han är ju min ålder. Jag vet inte fan om jag tänkte på någon sån här norrländska eller något sånt här jävla helvete grejer. Jag snackar norrländska där. Det hade varit något det. Norrländska. Men norrländska passar inte in på honom. Har du något att jobba på där? Nej, det där var inte göteborgska. Alltså Göteborgs dialekt, det är liksom, då tänkte jag jag kommer in där. Och så säger jag går in på bilfirman, bara tjena här, vad fan, har du sett den här bilen eller? Tänkte ta den här då. Det kommer ju låta skit i början, det är liksom, jag måste ju hänga med folk som snackar med den dialekten för att jag ska kunna fastna med det. Men här är det liksom, när det kommer till, är det några dialekter som jag har jättelätt för, så är det typ, vad ska man säga, typ så här uppåt i Sverige. Jag ska bara köra förbi här så kan jag läsa. Men du får använda min finsk-svenska dialekt. Alltså det är mannen. Är du duktig på det, då är det fucking awesome alltså. Det är någon polis tror jag som är finsk-svensk på Sörmland just nu. Ja men alltså pratar du verkligen så här? Ja, jag heter Patrik och jag jobbar som polis. Jag tänkte komma här och söka det här jobbet va? Nej vänta, det där var lite mera... Ja exakt, Mattelainen. Hallå, hej, Mattelainen heter jag. Jag kommer från Finland. Jag stannade på den här kryssningen och den gick åt helvete med... Som sagt, jag heter Mattelainen. Om du har några frågor till mig så bara ringa mig. Eller du kan kontakta mig på matte.linen@discord.se.
ska ni ha rör. Kan dra på någon sån här jävla alltså liknande jävla mål. Nattelinen. Vet ni vilka, vad fan heter de? Det finns ju något sån här jävla, det finns ett humorgäng som jag alltid glömmer bort vad de heter. De är ju från, de är från Gävle. Det är någon snubbe med glasögon. Vad fan heter de? Kommer inte ihåg vad de heter. De kör ju någon sån här jätterolig jävla dialekt. Det är ju deras egna, så här Alfta. Mattelainen har inte varit inne så mycket faktiskt. Jag tror jag har stött på Mattelainen två gånger på servern och sen när vi hade, vad heter det, intervju med honom då, jag och Klaus. Och han är 15 år alltså, vi tog in honom när vi inte skulle göra det egentligen. Men vi gav honom en chans. Alltså han kom in innan det var det här jättestrikta, så att han är egentligen för ung. Det är många som är barn där. Men är du över 30 eller Patrik? Jag tänkte som att du har jobbat så pass länge liksom på ett och samma ställe, så jag tänkte då måste du ha jobbat en jävla massa i ditt liv. Över 30. Det är en bra ålder, eller hur?